Jag har fått möjligheten att göra världens bästa praktik hos Amanda Ekström, med andra ord tuggmotstånd. Amanda är journalist, fotograf och en stor inspiration till mig och många andra. Och det här är lite vad jag har fått göra under min praktik. Musik och dansar. Den är även väldigt bra när jag behöver bära familjemedlemmar eller tunga saker. När jag ser mig själv i spegeln. Min kropp är bäst när den är som den är. När den helt ofiltrerat får fungera och vara precis som den ska. Springandes och stillastående. Skrattandes och gråtandes. Jag gärna få stirrblick på min finniga haka liksom. Men det är så här, man behöver inte, för det betyder inte att man har problem här. Jag vet inte, det känns ju skönt att bara bli uppmärksammad med det. Så här, men hur känns det att ha akne egentligen? Jag heter Felicia. Jag heter Filip. Vi har haft en keramikverkstad ihop i ungefär 3 år. Då fick vi ju då chansen att få tolka tuggmotstånd. Då i de här muggarna som jag har skapat nu så är det taggar inåt. Funderade jag mycket på det här med taggarna utåt. Men sen efter ett tag så slog det mig att det är nog taggarna inåt egentligen. Jag är ganska självkritisk som person och jag tror att många är det. Så jag tror att det är ganska lätt att relatera till den känslan, taggarna inåt. Alltså om jag ska fundera på hur jag ser på mig själv och min kropp idag. Hela mitt liv liksom har jag också fått höra att min rumpa är för stor. Och nu så säger alla att jag har tur som har så stor rumpa.